Ja, då vänner, välkomna ska det vara på mitt X2000-tåg. Vi är på väg upp mot Stockholm. Har åkt ifrån Skövde. Just nu lämnar Katrineholm. Ser ni inte alls utanför. Det är mörkt. Det är ju klockan börjar bli lite grann framåt sena eftermiddagen och det är fredag eftermiddag. En sån alldeles underbar skön fredagsstämning. Folk är lite allmänt avslappnade. Man ser helgen framför sig. Imorgon är det Melodifestival, sista uttagningen inför den stora finalen sedan då. Och vilka annat spännande kan hända heller. Alla kanske inte lika fascinerade som jag och en del andra utav Melodifestivalen. Men det finns alltid något kul. Många dricker vin, många dricker något annat. Jag dricker faktiskt, eftersom det är fredag, då dricker jag en öl. En så kallad barnöl kan jag göra det för. Det är så att jag gärna inte dricker alkohol på tåg. Jag har inget emot alkohol i och för sig. Dricker gärna ett glas vin när det passar sig och kanske någon enstaka gång en liten nummer, vad vet jag. Men just när vi åker tåg så vill jag inte hålla på med alkohol. Det är så komplicerat då på något sätt att åka tåg så jag åker. Jag inte riktigt åker efter tidtabell. Jag åker efter tycke, smak och infall och utfall och avfall. Nej, inte avfall, men infall och utfall. Och då gäller det att hålla ordning på sig så man inte tappar bort sig. Därför blir det så här barnöl. 0%, den är alltså garanterat 0%. Det är inte som lättöl då, som kan innehålla upp till 1,5%. Det är inget problem för mig i och för sig. Men just den här innehåller alltså 0%. Och man byter ut lättölen på 1,5% mot den här för att kunna erbjuda någonting till de restauranger som helt och hållet vill avstå från alkohol. Och det innehåller då i praktiken mindre alkohol än vad filmjölk gör, eller yoghurt och sånt där. Men så är det. Men vad som är viktigt tycker jag i det här sammanhanget är då inte kanske först och att den är 0% utan att den faktiskt är väldigt god. Supergod. Sedan har jag då ätit lite bit mat också. Men nu är det dags för kaffe och den sedvanliga lilla sidan. Där så. Där den lilla muffisen, chokladmuffin som jag gillar super. Alltså, ersätter ju den tidigare browniekakorna så jag tyckte det var lite för mycket. Idag är det sån här vanlig ut och resa hit så dit utan någon större plan. Man åker ner till Stockholms central och tar första bästa tåg och så ger man sig iväg. Och någon anledning tycker jag det är roligare att åka västerut kanske än många andra sträckor. Ett av skälen är ju det att man sen åker tillbaka, så nu är det vinter då så kan man ofta vara inomhus och vänta på tågen, slipper stå utomhus och vänta på tågen. Det är en fördel tycker jag när man åker framförallt mot västerut och där hamnar man på rätt sätt av stationerna och ska åka hem. Annars gillar jag att åka västerut också. Ni som känner mig kanske lite närmare vet ju att jag är göteborgare och jag tycker många att man åker till rätt håll när man åker till Göteborg. Men det gör vi inte det, nu åker vi hem tillbaka till det är inga våldsamma resor jag gör just nu. Det är så mycket annat som pågår. Jag reser mycket för att jag tycker det är kul men inte speciellt långt. Det är annat som jag håller på med som också fyller upp min vardag. Som känns minnesfullt och roligt och så får det bli. Man kan tala på med allting. Jag vet att en del som undrar varför jag inte producerar så mycket film. Och då kan jag berätta att det gör jag visst. Jag producerar en fruktansvärd massa film just för ögonblicket. Men inte inom tågeriverksamheten. Det är mycket annat som jag håller på att syssla med. Framförallt politik och kultur och sånt. Så jag filmar händelser, event och liknande grejer. Och det blir många timmar framför datorerna också då. Alltså att lite mindre tåg har det blivit. Men nu ska det bli lite mer kanske just den närmsta tiden. Men varför vill jag då prata med just idag? Jo, jag tänkte berätta att jag ska nu göra någonting som många av er har efterfrågat. Nu när jag gör en resa till Narvik, till Norrland med nattåget. Sådana resor gjorde jag väldigt ofta förut. Jag hade anledning att vara hemifrån ganska mycket eftersom min särbo jobbade och hade mycket annat för sig så att då tyckte jag kunde lika gärna passa på. Nu är det inte likadant utan är vi hemma bägge två och då tycker inte jag att jag vill åka iväg så himla långt. Men nu ska vi åka iväg. Hon ska åka på ett annat jippo och då tänkte jag då ger jag mig iväg och åka upp till Norrland. Så jag gör en spetsvändning till Narvik. Det blir den 10-11-12 mars. Och det åker man upp på, ja man ger man sig iväg någon gång strax kring 5 på eftermiddagen ända på fredag. Dyker upp i Narvik någon gång för en lunch på 12 ungefär och sen har man några timmar på sig där innan man åker tillbaka till Stockholm. Och ska vara i Stockholm tror jag på söndag klockan 9. Det är så det funkar. Och då kan man inte gå på ett morgonfrukost på, jo det kan man kanske, så det är söndag, då kan man nog få frukost på
Royal Viking då, som har lite förlängt öppethållande och man kommer tillbaka i tiden naturligtvis. Det hänger också på uppresan då. Det gäller ju då att man kommer i tid upp till Narvik så man får en stund där och gå runt och titta. Det kan vara kul att göra. Så med det. Det ska bli kul att göra den resan. Det är länge sedan jag var uppe i Norrland och jag gillar det och vi får bara hoppas på en sak, att det blir bra väder. Idag har vi haft ett alldeles strålande väder här i Stockholm. Vi har haft en vinterdag med molnfri himmel, stark sol. Och det är ju sånt väder som man vill ha när man åker upp till Norrland också. Då blir det en helt underbar resa. Blir det inte så får vi lära med det. Blir det muligt och sånt så får vi försöka hitta på något annat roligt på tåget. Men det ska bli kul att göra resan. Det är en spännande resa och jag har gjort resan många gånger förut. Inte filmat så himla mycket. Jag hade inte sån himla bra utrustning då, men jag har lite bättre grejer nu. Så att det kan säkert bli en annan bra bild givet nu så också vi har bra ljus och sånt då. Nu är det ju så att jag åker alltid normalt första klass när jag åker tåg och även när jag åker nattåg då får jag egen kupé och sånt där. Det funkar inte då på tågen upp till Norrland. Eller till Narvik. Det funkar upp till Luleå då men inte upp till Narvik. Så att, då får man åka andra klass. Och då har jag bokat en egen kupé där. Det kan man göra då om man inte hittar en första klasskupé. Som bokning kan man inte göra, då ska ni ju veta via webben eller mobilappen, utan det får man då boka via kundtjänst. Men ingen problem med det, så då får jag då en egen vagn då, eller egen kupé med 3 stycken sängar som jag kan hoppa runt i och skulle vilja göra. Och sen får jag då använda mig av dusch och toalett och sånt ute i duschrummet då. Så får det bli, inte mycket åt det, men det har funkat för. Det är alldeles utmärkt. Viktigt att man får en egen kupé. Man kan ha sina egna grejer för sig själv och sova och snacka och göra vad man nu vill. Så det ska bli alldeles utmärkt. Det ska bli spännande att åka upp till Norrland. Jag hoppas som jag sa tidigare nu, flera gånger nu kanske, att jag får fint väder. Det är på något sätt gör resan ännu roligare än vad det brukar. För att åka så här, jag vet inte vad som man åker sent på vintern, det är ju ändå bara början på mars, men det är att det är ljusare då på dagarna. Även om man skulle åka så här mitt i vintern och jul och sånt och det är mest mörker där uppe då. Jag hoppas kunna se solen och framförallt ska det kunna vara sol just då när man åker sträckan upp till, från Kiruna upp då till Narvik. Det är ju en vacker sträcka och jag blir nästan lyrisk när jag får åka där. Men hur det blir den här gången, det vet vi inget om, utan det får vi se sen när vi åker resan. Det tar lite stund att göra de här filmerna från här också. Det hoppas bli ganska mycket filmande, så då mycket klipp och sånt där. Men det är tids då kommer det nog film från det här också. Så häng med mig då när vi ska ut och åka. Om ungefär, vad blir det snart? Ja, det är 14 dagar då om jag räknar rätt. Ungefär. Så ska vi upp till Norrland. Så häng med då. Tills vi ses igen. Antingen på det tåget eller något annat sammanhang. Så ta hand om mig. Och sen på alla andra och gärna så. Och tack för att ni tittade och vi ses igen. Hej då.